Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare, det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom hur oskyldiga indragna vittnen och andra fortfarande blir dragna i smutsen för att personer ska försöka få fram den alternativa sanningen om en bridgespelande reklamgubbe från Täby som statsministermördare genom att förvanska uppgifterna från de oskyldiga vittnena från mordkvällen. Vi gick igenom hur uppgifterna körsbärsplockas och att övriga uppgifter, som belägger annat, helt ignoreras. Uppgifter från andra vittnen som inte passar in, förminskas eller förkastas på ett uppenbart körsbärsplockande sätt. I denna del kommer vi även att titta på en annan typ av problematiskt förhållningssätt och som ger tydliga motivbilder om vad som rimligen ligger bakom ett tröttsamt framlyftande av irrelevanta uppgifter och total avsaknad av att erkänna och korrigera sina egna smutsiga sanningar. Det finns sedan en lång tid tillbaka en person på YouTube som fortfarande gör allt för att inte det verkliga händelseförloppet ska komma fram. En person vi redan tagit upp i några delar. Nämligen profilen Matte. Det som fascinerar med ljudförvrängaren Matte är att försöka förstå hur en person kan driva sin egen tes så hårt, trots att sanningen nu finns ute att ta del av och att fortsätta gräva kring. Vad beror det på? Vad har han för motiv? Visst säger det en del om vilket psykologiskt intresse är att förstå vad som motiverar människor som ligger till grund för många av de avslöjanden som lyfts fram på denna kanal. Så därför vill jag gärna dela med mig av mina tankegångar och uppgifter som kommit till min kännedom under utredningens gång. Det ger också en mer personlig insikt i hur arbetet med utredningen på denna kanal har bedrivits under en lång tid. Det ger en insikt om att det kanske inte bara är vittnespsykologisk kunskap som ligger till grund för alla avslöjanden, utan faktiskt en bra förmåga till att bedöma personer och personligheter. Att kunna avslöja lögnare och bedragare genom att förstå de bakomliggande motiven. För att repetera några av de avskyvärda sakerna som Matte gjort, och som verkligen provocerar, är att Matte anklagat vittnet Lars Jeppsson för att säga saker han aldrig har sagt, genom att ljudförvränga Lars lite speciella sätt att tala till att han ska sett saker som han inte har gjort. Det handlar om att Matte påstår att Jeppsson sagt killarna om den man som Jeppsson såg springa upp för trapporna, när Jeppsson bara säger killen när han. Detta påstår Matte bara för att han vill ha flera gärningsmän inblandade i mordet. Det passar precis det upplägget som Matte vill, därför att det skulle i så fall då, enligt Matte, finnas en koppling till hans fars öde på något mycket märkligt sätt. Det är detta som är konfirmation bias. Att du bara letar och vill hitta det som redan stödjer din egen tes. Det är ett stort problem i utredningssammanhang, därför behöver man lyssna in på kritik och belägg som motsäger tesen.
Det sjukliga är med Mattes resonemang, trots uppmaning av mig personligen, att vänta med att basunera ut tesen, förrän Jeppsson själv fått uttala sig om vad han sagt, så menar Matte då, att oavsett vad Jeppsson säger, så har Matte rätt, och Jeppsson ljuger i så fall. Det är mycket allvarliga anklagelser mot ett redan så utsatt och misshandlat vittne, som till och med av Palmeskenutredningen kände sig anklagad för själva mordet, efter ett mycket konfrontativt, helt uppenbart avslöjande, pressande förhör. Det som sig bör är att Matte måste korrigera sitt fruktansvärda tilltag och erkänna att han manipulerat ljudet för att det skulle passa hans tes. Be Jeppsson om ursäkt och sedan, på något mirakulöst sätt, försöka bygga upp sin trovärdighet igen. Om det ens går. Det gör såklart inte Matte, utan det intressanta tilltaget Matte gör är att mörklägga och städa bort misstagen genom att rensa sin kanal och lägga upp nya videos. Om Matte nu lärt sig av Palmeskenutredningen hur man mörklägger, kan man förstås fundera på. Det intressanta blir även när Matte i kanalbeskrivningen deklarerar att hans kanal ska handla om Nackamorden, men inget om Palmemordet längre. Då börjar man fundera över varför det fortfarande ska dras upp samma gamla uppgifter från utredningen i Palmemordet, varvat med sin egen historia om Nackamorden. Vad är motivet till det? Faktum är att Matte harvat runt i Palmemordsmaterialet i snart flera år, men kommer aldrig framåt överhuvudtaget. Det är exakt samma upplägg, med enskilda vittnesförhör, som är motsägelsefulla jämfört med andra uppgifter. Matte ska få varje förhör att låta som det är så revolutionerande, men det leder ingenstans. Matte har i över ett år utlovat en tidslinje med alla de uppgifter han hittat. Han har lovat att förklara vilka de inblandade är och hur klockor på Saab, omställda med stege, kvinnohänder som kliver ur bilar, lampor tända i baracker, gärningsmän stående på alla möjliga olika ställen, trots att det bara finns faktiska blodstänk åt ett håll. Uppgifter om flera skyttar och flera skott, trots att uppgifterna från de oskyldiga vittnena, sammanlagt, bara talar om 2. Ser ni inte själva mönstret över att Matte fortfarande bara harvar runt i motsägelsefulla uppgifter från ett manipulerat material i en skenutredning? Är det bara helt okritiska personer med guldfiskminnen som följer Matte i hans personliga vendetta om sin far? Så vad är det då som gör att en person, uppenbarligen helt utan självinsikt och känsla för när det blir pinsamt, med samma harvande och samma upplägg, inte ens bryr sig om att försöka få ihop något eget händelseförlopp? Inte bryr sig om oskyldiga vittnen som redan drabbats så mycket, anklagas för att ljuga. Som fortsätter hävda att gärningsmännen finns på LAC-banden, trots att det inte finns några uppgifter från oskyldiga vittnen på att några gärningsmän skulle funnits kvar runt mordplatsen när vittnet Leif Ljungqvist ringer sitt samtal. Förstår ni inte att avsaknaden av förklaringar från Matte avslöjar att han har ingen som helst aning om vad som egentligen hänt och att han bara kokar ihop sin egen historia för att passa den tes han gärna vill ska ha hänt? Faktum är att en ljudtekniker redan för länge sedan konstaterat att LAC-banden är manipulerade med fel fröken ur på. Matte har verkligen inte tillfört något överhuvudtaget, utan har istället förstört mycket i sina försök att koppla ihop 2 händelser som absolut inte har någon koppling. Så vad är motivet? Varför fattar han inte hur pinsam han är? Samma härvande, år ut och år in. Varför ger sig även Matte på innehållet som presenterats på denna kanal? Eller kanske mest avslöjande, varför hänvisar inte Matte till belägg som motsäger uppgifterna, det som hade varit det naturliga? Varför driver Matte i så många videos, med innehållet och framställningen, och grovt okunnigt spekulerar om hur många som ligger bakom skapandet av innehållet på denna kanal? Varför är det så många andra som backar Matte i YouTube-sammanhang? Svaret får vi på hans kanal. Det är nämligen ingen som är intresserad av Nackamorden. Mattes enda skäl till att pinsamt harva runt i Palmemordsmaterialet är bara för att göra Nackamorden intressant.
Titta bara på visningar som har med Nackamorden att göra jämfört med de som har rubriken Palmemordet. Nu städade Matte bort den ännu tydligare skillnaden genom att starta om hela sin kanal. Matte har alltså hela tiden försökt sälja in Nackamorden genom att försöka hitta en koppling till det som säljer, för att citera vad Lampers ansåg att Stig Engström försökte göra genom att berätta att han blev förväxlad med mördaren. Palmemordet väcker intresse, det är det som säljer, som den gamle försäljaren Matte insett. Att han kör över och anklagar redan utsatta vittnen bryr sig inte Matte om i jakten på sin fars öde. En koppling han verkligen har lyckats lura in folk i. Det värsta är att Matte inte heller längre blir synad i sömmarna, som tidigare, därför att det är bättre för mörkläggarna att Matte sprider sin dynga än att sanningen kommer fram. Vad tror ni är anledningen till att Hedberg och Dammegård får sådant utrymme, trots att deras beskrivningar av händelseförloppet är så sjukligt? Jag har sedan länge av rent medmänskliga skäl, med en tro om att Matte i sin personliga tragedi skulle ta sitt förnuft till fånga och lägga ner Palmemordsdelen och berätta sin egen historia om Nackamorden, precis som han vill. Tyvärr fortsätter Matte med sitt upplägg, och när det hindrar sanningen att komma fram och anklagar oskyldiga vittnen för saker som inte stämmer, så måste detta få ett slut. Därför redovisar jag även vad som hände i samband med ett avsnitt jag släppte tidigare, så får ni själva dra slutsatser om vad innehållet egentligen säger. Det var nämligen i samband med att jag ifrågasatte Mattes alla uppgifter om gärningsmän på banden som Matte ljudförvrängt fram, trots att det inte ens är möjligt att de hade kunnat hamnat där. Då blev jag kontaktad i kommentarerna av en Håkan Sporrong. Visst kan detta vara ett påhittat namn, och visst kan det vara ett internettroll, men som jag hoppas ni nu börjar förstå är det innehållet i vad som skrivs som börjar bli väldigt intressant för att försöka förstå Mattes märkliga framskruvningar av personer runt mordplatsen. Eftersom kommentarerna började innehålla namngivna svenska personer som till slut anklagades för att vara massmördare, så var jag såklart tvungen att ta bort kommentarerna och dölja användaren från kanalen. Men jag hann spara ner själva informationen och redovisa den här. Första meddelandet från Håkan Sporrong. På det sätt du förtalar personer i del 39 förstår man att du inte vill uppge din identitet. Du har troligtvis en falsk agenda. Här kommer 7 kompletta namn på mordteamet 1986. Kustjägaren Frank Kemper, huvudansvarig mordoperationen, polisen Bo Gottfrid Olsson, huvudansvarig polisinsatsen, samt polisen Antti Avsan, skytt nummer 1, Sten Stensson, skytt nummer 2, Alexander Brankovic, Per Nichols, Mikael Hofsten. Bo Gottfrid, har ni dräpt Palmefan? Bo Gottfrid, har Avsan dragit? Bo Gottfrid, Per, Nichols, Frans, dragan ni får hjälpa Avsan. Man, SV, det avgör Kemper, Frank. Bo Gottfrid, den jävla grisen, lika med tecken Frank Kemper. Bo Gottfrid, Brankovic tar väskan. Bo Gottfrid, Gunnar. Ta pistolen. Det finns fler delnamn på poliser som Frans. 1986 skulle Frans hjälpa Avsan komma undan, och 2013 sägs det på SOS-alarmbandet att Frans mördar. Palmemordet 1986 löstes som en biprodukt till lösningen på Nackamorden 2013 av ljudteknikern. Det är samma mördare 1986 och 2013. Båda ärendena ligger nu hos Kalla fall, Stockholm. Uppge din identitet så skall du få ta del av hela utredningen så att du kan publicera och sprida den. Jag har inga ekonomiska intressen. Drivs bara att den svenska demokratin skall ha ett rättssäkert rättssystem. Det här blir genast intressant. Här finns alltså fullständiga namn på de personer som Matte ljud förvrängt fram. Jag har knappt någon aning om vilka det här skulle vara. Andra får gärna informera mig om dessa faktiskt finns på riktigt. Men det intressanta är att Sporrong även relaterar detta till Nackamorden och hyllar Mattes arbete.
Eftersom jag förutsatte att det bara är Matte själv som hittat på den här historien, så var det min utgångspunkt för mitt svar. Hej Matte. På riktigt. Ta en välbehövlig paus. Prata med någon, eller lyssna på någon, för en gångs skull. Hur förklarar du att Mårten ljuger om att han sett en man följa paret från biografen redan under mordnatten? Hur förklarar du att Lisbeth pekar ut en blandmissbrukare från Sollentuna i svensk domstol som mördaren 2 gånger för dessa personers skull? Hur förklarar du att en sydafrikansk agent som ändå fick över 200 års fängelse bara i förbifarten berättar precis vilka som låg bakom mordet? Hur förklarar du att spaningsledaren på presskonferensen tycker Sydafrika är det mest intressanta spåret, trots att de officiellt, men totalt felaktigt, pekar ut en bridgespelande reklamgubbe från Täby som mördaren? Och så vidare. Jag har bett dig lyfta blicken i över 1 år. Du har fel och du förminskar och anklagar vittnen för att få ihop dina felaktiga teorier. Sluta med det. Du vägrar även att erkänna när du har fel, och det är inte en bra egenskap som vill komma framåt rent utredningsmässigt. Speciellt inte när man gör det publikt och framför alla andra. Ännu en gång så undviker jag att kommentera dina Nackamord för din skull. Jag nämner det så du förstår att jag skulle kunna göra annat. Det var då jag senare fick svaret att det inte var Matte, utan en Sporrong. Hej PS. Jag är Håkan Sporrong och inte ljudtekniken Matte. Ge dig till känna så skall du få ta del av hela min utredning och 2 polisanmälningar som ligger hos Kallfall Stockholm. Håkan Sporrong, informationsanalytiker. Jag svarade då. Hej. Först och främst PH, inte PS. HM, då dyker väldigt många frågor upp. Är det du som lotsat fram Matte att skruva till ljuden på banden? Hade du delgivit Matte din utredning innan han skruvade fram dem? Har du personlig anknytning till Nackamorden? Skulle även du ha blivit av med någon närstående där? Det skulle vittnespsykologiskt förklara en hel del i sammanhanget. Nu blev det intressant att få bakgrunden till Mattes märkliga hantering av ljudfilerna. Man blir även nyfiken på hur delaktig du varit i alla andra delar som Matte avslöjat. Klockorna och stegen på Saab, tända ljus i baracker, kvinnohänder, att Mårten försökte rädda livet på sin far, 3 skott. Men vi kan börja med den aktuella frågeställningen, så kan vi se vart du egentligen står. Vad sa vittnet Lars Jepsen, killen när han? Eller Mattes, framskruvade killarna? Varför erkänner inte din ljudtekniker vad som verkligen sagts, och varför anklagar Matte Jeppsson för att undanhålla sanningen när det är han som avsiktligt hört fel, eventuellt under din påverkan? Vi kan börja där, att bygga någon form av trovärdighet i det du påstår, så kan du mejla din utredning om du vill att jag analyserar den med kunskapen jag har. Mest av nyfikenhet av att förstå märkliga beteenden. Det behövs inte ges till känna för det. Mailadressen finns i engelska, promon. Nyfiket, vilka personer är det jag förtalar i del 39? På vilket sätt? Vad är en falsk agenda för något? Du ger samtidigt kompletta namn på mordteamet 1986 och syftar på mordet av landets statsminister, antar jag. Vad är det? Är inte förtal, menar du? Snälla, ditt språk, din formuleringsförmåga och slarvfel rimmar mindre bra med en informationsanalytiker som har substans i sin utredning med de belägg och personer du för fram här. Inte för att jag gör det mycket bättre, men jag har aldrig påstått annat än att jag är en simpel privatspanare som bara har ett stort intresse och försöker nå ut för de oskyldiga vittnenas skull. Passar även på att lägga ut att det är även Humanitas och inte Humanitus, som Thomas G. och andra har sagt. Då fick jag till svar. Om du ska få ta del av min utredning och 2 polisanmälningar så måste du namnge dig själv inklusive adress och telefonnummer.
Min uppfattning just nu är att du har en falsk och hemlig agenda. Det är 2 personer du förtalat i det över en timme långa del 39. Jag har inga kopplingar till något. Jag bryr mig inte om vad vittnen sagt under 37 år. Det enda som är intressant är det som sägs på LAC-bandet 1986 och SOS-alarmbandet 2013 som den fullständigt sanslöst skickliga ljudteknikern fått fram. Det är samma mördare 1986 och 2013. I Nackavillan rånmördas 12 personer. Man kan inte förtala massmördare som härjar runt i Stockholmstrakten. Håkan Sporrong, informationsanalytiker. Här avslöjar tyvärr profilen Sporrong sig totalt. Att utnämna Matte till den fullständigt sanslöst skickliga ljudteknikern vittnar inte bara om ett uppenbart samarbete, utan om en gemensam agenda i vad de försöker föra fram. Att Sporrong inte heller bryr sig om vad vittnen sagt under 37 år säger väldigt mycket om vilka grunder som han och Matte har för sina teser. Det säger mycket tydligt att varken Matte eller Sporrong har någon som helst förståelse för vittnespsykologisk kunskap. Sedan kommer såklart det mycket motsägelsefulla i att anklaga mig för att namnge 2 sydafrikanska personer för delaktighet i mordet som redan varit föremål för det och finns i Palmeutredningsmaterialet, samtidigt som Sporrong anklagar alla de svenskar han har på listan för att vara massmördare. Det verkar som att motorn verkar vara igång, men det är ingen bakom ratten i det resonemanget. Så jag svarar kring det. Då har vi diskuterat klart. Du undviker precis som alla andra konkreta och tydliga frågor som avgör om du och Matte har någon som helst trovärdighet. Jag frågade på vilket sätt jag förtalat någon och får inga svar. Medan du lyfter fram namnen på de personer som alltså mördat Sveriges statsminister, skadeskjutit hans fru och rånmördat 12 andra personer, inklusive Mattes far, och därmed av dig utpekat dessa som massmördare. Har jag summerat det rätt? På vilket sätt är dessa detaljer, det som du undviker, är det inte förtal? Nu är alltså min agenda även hemlig, vilket rimmar mycket dåligt med alla de argument jag fört fram i snart flera år. Att du hänvisar till att den fullständigt sanslöst skickliga ljudteknikern Matte skulle fått fram något, kanske bättre beskriver din ståndpunkt i frågan eller vem du egentligen är. Jag lägger ner tiden på att svara på dina kommentarer för att tydliggöra för andra när uppgifter och undvikande beteende som vanligt dyker upp i alla konkreta frågeställningar som rör avslöjanden andra kommer med. Att du inte har förmågan att själv inse ditt eget beteende, ditt pinsamma resonemang och vad det beror på, kommer inte jag gräva ner mig, vilket eventuellt är din falska och hemliga agenda. Jag har viktigare saker för mig, som jag tydligt presenterat med belägg i mina videos regelbundet i flera månader nu. Syna och granska något av dessa då, och visa din analytiska förmåga konkret. Tackar dock för mycket värdefull bakgrundsinformation som verkligen förklarar Mattes märkliga agerande bättre. Skulle kunna vara en bra parallell till Olle Torjes samarbete med vittnet Leif L i deras bok, som gör att Leif helt plötsligt ändrar på många av sina uppgifter. Ännu en gång. Skulle såklart vara intressant att få reda på om det är Matte själv som skriver detta, eller hur, han känner denna Sporrong. Oavsett blir det uppenbart i innehållet att Matte har skruvat fram precis de personer som de vill ska ha varit delaktiga i Palmemordet, för att det ska vara samma personer som ska kopplas till Nackamorden. Här kommer alltså förklaringen på alla de namn som lite smådiskret dyker upp i Mattes videos från banden. Samtidigt som Matte hävdar att har du inte samma dyra utrustning som han, så har du inte det. Genomskinligt va? Man kan ju fråga sig varför Matte inte ljudförvränger fram hela namnen direkt, så slipper man spekulationer. Blir det kanske för uppenbart då? Blir det för direkta utpekanden? Får man inga engagerade personer som ska gissa sig till vilka det kan vara? Går det inte att dra ut på det då, så folk ska bidra ekonomiskt och tro att det kommer något avslöjande framöver?
Ser ni inte hur bekräftande Mattes ljudförvrängning av Jeppsons, killarna, faktiskt är i sammanhanget? Det är därför som denna fruktansvärda anklagelse aldrig får städas bort, oavsett vad Matte och andra gör på sina kanaler. Den beskriver nämligen hanteringen av hela Matte och Spårrångs insäljande koncept. Det är ett fruktansvärt parasiterande på en stor tragedi och ett öppet sår hos många personer att smutsigt försöka sälja in en koppling till någon annat inbillat via Palmemordet när det absolut inte finns en sådan. Som jag nämnde kan jag inte ha kommentarer som pekar ut svenska personer som massmördare på min kanal och fick därför ta bort dessa. Men det är klart jag sparat informationen. Den förklarar så mycket. Vad tror ni själva om tilltaget? Förklarar inte detta väldigt mycket av vad som hänt på Mattes kanal de senaste åren? Kommentera gärna om er egen uppfattning. Tyvärr går det inte längre att undvika att uttala sig om Nackamorden, som jag tidigare velat, av medmänskliga skäl. Men, baserat på hur Matte har hanterat situationen och fortsätter hantera Palmemordsuppgifter, så går det inte. Det går mycket lätt att dra paralleller till Mattes luftslott, Nackamorden, och Mattes arbete kring det, och hur han arbetar med uppgifterna i Palmemordet. Mattes trovärdighet och tillförlitlighet är nämligen nere på noll. Hans insiktslösa uppenbara resonerande kring de uppgifter han granskar ligger på en sandlådenivå, precis som hans framtoning på kanalen. Hans möjligt avsiktliga missförstånd av de avslöjande uppgifter som förts fram på denna kanal saknar motstycke bland normalbefolkningen. Resonemangen som han för med sig själv om hur grekiska män har det i sin familjesituation och vilka slutsatser Matte drar av det vittnar om en riktigt trångsynt och begränsad värld. Det är bara sorgligt att lyssna på. Jag tror inte ett dugg på det Matte ljudförvanskar fram från banden i Nackamorden heller. Historien har så många luckor och märkligheter att den inte bara kan vara sann. Den blir inte ens rimlig i hur Matte och Spårrång framställer uppgifterna. Skulle 12 personer ha rånmördats av svenska poliser och kustjägare? Hur skulle så många personer ha massmördats utan att andra saknar dessa? Är alla de drabbade helt vän- och familjelösa personer? I vilka kretsar skulle det kunna hända? Skulle media ha tystats av myndigheter för enskilda polisers skull? Poliser som Matte och Spårrång redan påstår har varit inblandade i Palmemordet. På riktigt? Är det någon som tror på denna påhittade historia? Det är bara Matte som ljudförvanskat fram en massa personer bara för att något ska ha hänt hans far. Det är bara jobbigt att lyssna på Mattes självplågande försök att komma dragandes med sina andra troliga ljudförvanskningar och anklaga myndigheter för att inte tro på det, som bara rimligen undviker att uppmana honom att gå vidare med sitt liv, då det han ljudförvanskat fram i andra sammanhang inte ens är trovärdigt, som han tidigare uppvisat exempel på. Det är bara lyssna på de helt sagolika resonemangen som han för i samband med de uppgifter han lyfter fram ur Palmematerialet. Det är på en så spekulerande och orimligt låg nivå, så det krävs absolut en viss typ av personlighet för att inte ens själv känna av hur pinsamt och låg trovärdighet det är i uppgifterna. De rena påhoppen och förlöjliganden som Matte gjort på denna kanal omkullkastar hela hans trovärdighet, samtidigt som han själv tycker att han är en kul kille, vilket vittnar om en grov insiktslöshet. Dessa personliga egenskaperna stämmer väldigt bra in på personen i övrigt, och jag hoppas att den dagen någon behöver hjälpa ljudförvrängaren tillbaka till verkligheten, så har jag sparat ner några tidigare videos som skulle kunna hjälpa till med att förstå hur det kunde gå så illa. Trots att han nu rensat sin kanal. Är det inte också genomskinligt med alla ryggdunkande kommentarer som sker på Mattes kanal? Uppenbart okritiska. Vilket även sänker trovärdigheten på hela kanalen och Mattes kommunikation med sina följare. Alla har tröttnat på att kritiskt granska Matte eftersom han inte är intresserad av att få veta vad som stämmer eller inte. Han vill inte tappa den påhittade kopplingen till hans egna trauma.
Det sorgliga för Matte är att under samma tid som han harvade runt i sin bubbla så gick det att reda ut hela mordet och mörkläggningen om man bara skaffade sig rätt kunskap först. Mycket av det gratis tillgänglig på nätet. Inga dyra ljudförvrängarmaskiner och dyra programvaror. Det kanske är det sorgligaste för Matte själv. För mig är det tragiskt med en så desperat och sjuk person som inte kan släppa sin fars öde och helt omdömeslöst smutskasta oskyldiga vittnen i Palmemordet på kuppen. Beror det på ett dåligt samvete för en trasig relation med sin far som plågar honom så? Vad som är inbildning och inte får sjukvården förhoppningsvis hjälpa till att reda ut i framtiden. Att sedan Matte i en video anklagar mig för att mörklägga saker bara för att min mailadress inte skulle ha utsatts för något, samtidigt som jag i själva verket påstår att vi haft en mörkläggande 34-årig skenutredning som kostat hundratals miljoner, helt i onödan, kanske sammanfattar sjukligheten i Mattes resonemang i ett enda svep. Det var det här jag skrev som kommentar till det tidigare. Måste bara passa på att kommentera något som händer på en annan kanal. Undrar om inte det här tar priset, och då har jag chockats mycket under mina snart 2 utredningsår. IT-Matte och Mattes okritiska följare kallar mig visst för en mörkläggare. Det skall visst handla om att jag inte har fått min mailadress hackad. På riktigt. Vad är det för argument, metod och slutledningsförmåga? Finns det inte någon hejd på dumheterna som kommer från och runt Matte, som i och för sig ligger på samma sandlådenivå som hela hans framtoning? Så, jag påstår via min utredning och i videor på kanalen, och har rimliga och sakliga belägg för det, som jag för fram, att hela Palmeutredningen är en skenutredning. Att man bara minuter efter att mordet var genomfört förstod vilka som låg bakom och sedan har låtit de verkliga gärningsmännen löpa för att skydda något mycket större säkerhetspolitiskt viktigare. Jag påstår att flera oskyldiga syndabockar blivit utpekade under alla år, den första redan under mordnatten. En annan oskyldig syndabock blev arrangerat och manipulerat, dömd i svensk domstol för mordet. En tredje oskyldig syndabock blev utpekad efter sin död, när han inte längre kunde försvara sig och egentligen kunnat avslöja saker som skenutredningen inte ville skulle komma fram. Jag påstår att hela Palme-skenutredningen, alla granskningskommissioner som har funnits, varit ett spel för galleriet under alla år och kostat skattebetalarna otroliga summor av våra surt förvärvade skattepengar. Jag påstår och redovisar sakligt hur alla konfrontationer har gått till mot alla de som hjälpt till att mörklägga uppgifter och detaljer under alla år och som även haft krav på att sponsra ekonomiskt för att oskyldiga personer ska få kunna delta i hjärntvättsvandringar/konferenser. Jag har förklarat hur media användes tidigt för att lura in helt oskyldiga vittnen i mörkläggningen. Jag har lyft fram otroliga avslöjanden om personer och händelseförlopp som ingen sanningssökare tidigare haft koll på, som Olofs vän Theo och Stig Engströms varande och stoppande av Gösta Söderström på mordkvällen. Jag har förklarat att utredningsmaterialet är manipulerat, vittnen fruktansvärt behandlade, på flera olika sätt och med detaljer/belägg på vilket sätt. Det är rätt tunga skarpa påståenden och kritik jag kommer med. Så kallas jag för mörkläggare. På riktigt. För Mattes egen del, vad är trovärdigheten i det han för fram på denna nivå? Tror verkligen folk då på att något har hänt i Nacka överhuvudtaget? När Matte ljudförvanskar och skruvar fram hur många killar som helst från vittnesuppgifterna, trots att det inte stämmer med verkligheten. Hittar på fler skott och faktiska gärningsmän än något annat vittne har lämnat uppgifter om på mordkvällen. Hur ska någon då ens tro på omständigheterna i Nacka? Ska man behöva göra en video för att dissekera alla Mattes mycket tveksamma slutledningsdragningar där också, för att få tyst på tokerierna som han och hans parhäst Sporrong har tokat fram om massmördare?
Är det kanske vad Matte försöker provocera fram, lite verklig kunskap som kan hjälpa honom i hans personliga tragedi? Vart är mänskligheten på väg? Är det fritt fall? Är psykisk ohälsa något som sprider sig som en löpeld i Palmemordskretsar? I vilka former och skepnader finns den? Eller är det bara pojkaktig insnöad dumhet och okunskap? Det som är sådan styrka är att faktiskt veta vad som hänt, är att det väldigt lätt går att avslöja sådana här sjuka historier och påhittade kopplingar. Det finns alltid anledningar till att saker händer och motiv till att personer säger och handlar som de gör. Det är bara att försöka förstå vad det är genom att förstå ett händelseförlopp och se mönster i vad som händer över tid. Matte och det eventuella trollet Sporrong trodde aldrig att någon skulle engagera sig och faktiskt klara ut de flesta omständigheterna runt Palmemordet, precis när de skulle sälja in sin historia och utnyttja Palmemordet för det. De måste rimligen vara mycket snopna nu och inse sitt misstag att utnyttja intresset för Palmemordet för sina egna sjuka syftens skull. Det är det som förklarar deras pinsamt sjukliga avsaknad av att ta till sig av verkliga belägg och bristen på kritiska granskningar med hänvisningar till verkliga uppgifter och inte bara tyckanden eller troenden. Men det är inte bara Mattes motiv som avslöjas när anklagelserna mot vittnena når sin kulmen i att Jeppsson skulle ha sagt något som han aldrig sagt. Det är nämligen backningen som Matte får från Thomas G på YouTube i dessa uppgifter som även det drabbar de oskyldiga vittnena. Varför klargör inte Thomas med Jeppsson själv vad han sagt och inte? Varför berättar inte ens Thomas vad han faktiskt själv hörde när han gjorde intervjun med Jeppsson? Varför inte försvara Jeppsson mot Mattes fruktansvärda påhopp? Förstår ni inte hur sjukt det är? Men fundera då också på att Thomas har så mycket att tacka Jeppsson för när han basunerar ut hur många medlemmar han har på sin kanal. Han har stolt lyft fram hur många visningar filmerna med Jeppsson genererat, som även jag har en stor del av, men samtidigt inte ens bryr sig om att försvara och klargöra vad Jeppsson faktiskt själv sagt. Vilket fruktansvärt utnyttjande av ett oskyldigt, redan drabbat vittne för egen vinnings skull. Det kan man verkligen kalla ett ruttet beteende. För varje dag som går utan att detta fruktansvärda anklagande fortfarande får finnas hängande i luften är en skam för världen, som Olof skulle ha sagt. Det blir istället tvärtom. Thomas lyfter fortfarande fram Mattes ljudförvrängningar som någon slags sanning. Men frågan om gärningsmän på banden hänger fortfarande i luften. Hur skulle gärningsmännen ha fastnat på LAC-banden? När den enda personen som ringer in från sin mobiltelefon i närheten av mordplatsen inte ens sett gärningsmannen fly från platsen. Titta på bilden som den mycket mer trovärdiga passageraren, vittnet John Andersson, i samma bil uppger på rekonstruktionen och som han sedan säger att han fick berätta för Leif om att han såg. Det är först i korsningen som Leif påbörjar sitt samtal till 90 000. Då är gärningsmannen borta redan och alla oskyldiga vittnen har redan sin blick riktad mot mordplatsen och ingen har några uppgifter om kvarvarande gärningsmän runt mordplatsen. Det finns absolut ingen möjlighet att någon gärningsman skulle ha hamnat på något LAC-band. Vad är så svårt att förstå med det? För att någon svänger sig med ljudtekniska termer ni aldrig hört förut. För att en skådespelare på en YouTube-kanal som låter Dammegård och Hedberg hålla sina monologer i timtal stöttar det. Apropå Thomas kanal och även hans bristande självinsikt så blir det helt fantastiskt pinsamt när Thomas gärna vill lyfta fram sig själv och lyfta fram alla sina egna förträffliga egenskaper som han tycker han har och bidrar med. Thomas släppte för ett tag sedan en video där hans affärskollega Tim skulle låtsas intervjua honom. Kan det bli mer uppenbart att Thomas själv skrivit alla frågor själv och bara vill att Tim, som dum målvakt, ska högläsa upp dessa preparerade frågor så Thomas själv får berätta sitt eget upplägg precis som han vill.
Det finns en scen i Naaseri som verkligen lyfter fram det här pinsamma tilltaget. Det blir en tydlig komisk parallell. Poängterar att serien är från 90-talet. Vi tittar. Hur ligger landet? Det är fint, jag är ganska stressad i vanlig ordning, men du hade några frågor du ville ställa. Ja. Just det, Percy. Jag har fått uppgifter om att du har undervisat statsråden i europeisk savoir-faire inför alla möten i Bryssel. Stämmer det? Säger du det? Jag har inga kommentarer till frågan. Så intressant, Percy. En till fråga då. Hur kommer det sig att Bill Clinton blev så lyrisk över ditt besök i Vita huset tillsammans med Helene Welton från Lap Power? Ja, nu är du ute på mycket djupt vatten. Det här är känsligt ämne. Allt är konfidentiellt. Jag kan inte uttala mig i frågan. Ja, då är det fler frågor. Du får ställa dem. Precis. Är det sant att du och Lotta Mossgren planerar... Mossberg ska jag stå. Ja. Är det sant att du och Lotta Mossberg planerar bröllop ihop i Hannover? Jaha, det är den nivån helt plötsligt. Jag tyckte vi pratade där ute att vi inte skulle hålla på att ta upp kärleksliv, privatliv och skvaller. Så sitter du här och bara bryter det löftet. Jag tyckte jag var lågt klädd. De bajtar händet fis och så säger jag bara. Percy, förlåt mig, det var oansvarigt. Ditt liv är fyllt med så mycket substans att jag blir berusad av lycka när jag gör research. Ibland blir det fel. Ja, jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Det är okej. Jag tycker jag kan förvänta mig lite bäst. Trots Thomas uppenbara framhävande av sig själv och insäljande av honom själv som skådespelare och utbildare av mediegranskande hanteringar, så lyckas han märkligt nog få tag i några få personer som har uppgifter att delge som kan bringa klarhet i mörkläggningen runt Palmemordet. Förutom videon med vittnet Lars Jeppsson så är Henrik Martinger en mycket viktig bidragsgivare. Henrik är son till Jerry Martinger som åsamkades stora rättsövergrepp bara för att han grävde i Palmemordet. Alla dessa är utomordentligt viktiga belägg för att mörkläggningen var sanktionerad högt uppe i samhället och som vi tidigare tagit upp, de hot som framförts och i detalj beskriver personers privata förehavanden, vittnar om otroliga resurser, befogenheter och möjligheter att påverka oskyldiga personers liv. På kanalen har vi tidigare lyft fram detaljerna i dessa hot, som förklaringar på vad som faktiskt har hänt, när trovärdigheten för Sverige som rättsstat skulle äventyras i flera 100 år. Nu har Henrik nyligen dykt upp i ett nytt avsnitt och tyvärr verkar det vara för sista gången. Ännu en gång fick jag nya uppgifter att undersöka mer och även ännu flera belägg för hur inblandade personer, i det de säger, bekräftade händelseförlopp som beskrivits på kanalen. För att om möjligt fortsätta få fram mer information från Henrik och Jerry i ett mer seriöst, ostressigt och ordentligt sammanhang har jag uppmanat Henrik att själv starta en YouTube-kanal och delge sina viktiga detaljer. Stötta gärna mig i mitt arbete genom att även ni också uppmuntrar Henrik till det. Jag har redan erbjudit min stöttning då jag verkligen förstår vilken styrka det finns i hans uppgifter och att med rätt frågeställningar till Henrik skulle mycket mer viktig och relevant information komma fram som kan ljuslägga mörkläggningen. Det här var det jag skrev som kommentar på del 5 med Henrik. Ännu en gång en fantastisk insats av dig, Henrik. Stort tack. Nu finns ännu mer information att lägga till alla de redan redovisade belägg som tagits upp på min kanal. Tack för att du klargjorde att Thomas försvar av Almgren inte var något du tog till dig av, utan att du fortfarande vet att Almgren är en riktigt ful fisk i denna historia. På allvar. Starta en egen YouTube-kanal och dela med dig av all den information som du har och gräver i. Jag kommer att lyssna slaviskt. Du kan få utrustning av mig. Jag kan lära dig hur du klipper ihop avsnitten, eller göra det åt dig om du vill. Skulle verkligen vilja ta del av alla referenser du har, det underlaget du använder och i något överenskommet sammanhang få reda på de andra delarna du inte vill berätta öppet om. Jag vet precis vilka frågor som behöver ställas och vilka svar som verkligen är relevanta. Hör gärna av dig. Det blir bara bättre om du själv får redovisa dina saker du vill ta upp i dina papper,
utan att bli avbruten med irrelevanta synpunkter och sidohistorier som knappt har med det du pratar om att göra. Du har en bra förmåga att formulera dig och säga bara så mycket som du vill. Du skulle då få prata till punkt och inte bli så stressad av att Thomas bara ska komma igenom sin agenda. Du skulle även slippa bli avbruten när Thomas bara ska sälja in en massa andra intervjuer som inte ens kommer i närheten av all den viktiga info som du redovisar. Alla helt ointressanta störande inlägg om Thomas agerande som chef, egna självcentrerade uppfattningar om saker och ting som bara förstör hela intervjun och det viktiga i det du för fram. En viktig sak. Även du och Henry S. hävdar att Sven Aner skulle ha tagit tillbaka historien om Mr. A, samtidigt som du berättar om så många meddelanden som skickats från personer, utgett sig för att vara någon annan. Varför skulle Sven Aner efter så många år ta tillbaka allt, bara för att det var fel månad som Finlandsresan hände? Det är helt orimligt. Bara något år innan har Sven begärt ut mer information om Mr. A från utredningen. Analyserar man texten i Svens tillbakatagande så stämmer inte den alls med Svens tidigare formuleringar och grammatiska nivå. Snälla, sluta att påstå detta felaktiga som har skapats i samband med att Sven blev äldre för att misskreditera honom. Nu är Mr. A bara delaktig i den bortstädade topphemliga Stay-Behind-övning som råkade pågå samtidigt som mordet, som sydafrikanska säkerhetsagenter genomförde. Vilket precis är det som förklarar varför Mr. A berättar om den backningen han har för att sanningen inte ska komma fram. Självklart skulle Hans Holmér få livstid för att han hjälpte till med att städa bort SB-övningen. Han till och med var med och planerade att han var synlig vid platsen en vecka innan, som du nämnde, Olof Palmes vän Theo, andra omständigheter och låste in ett mycket viktigt tips från akademiledamoten Per Westberg i ett kassaskåp, så det skulle gömmas och glömmas bort. Ett väldigt specifikt tips, innehållande exakt vilken sydafrikan som låg bakom planeringen av hela mordet. Kan du inte se att allt du bidrar med verkligen hänger ihop i en helhet och precis förklarar det som Jerry blivit utsatt för under alla år? Hoppas du delger Jerry alla förklaringar som nu lyfts fram. Jerry är en oskyldig indragen hjälte i denna soppa, vars öde verkligen har tydliggjort hur hela mörkläggningen från mordkvällen har gått till. Om det inte blir något mer, tack för allt du bidragit med. /postum humanitas. PS. Hoppas du Henrik hinner läsa detta innan Thomas raderar det. Så i Palmemordskretsen finns det verkligen guldkorn, det gäller bara att förstå när det verkligen är det. Här verkar avsaknaden av att kunna bedöma det lysa helt med sin frånvaro. Tyvärr hamnar även dessa guldkorn hos självcentrerade, uppmärksamhetssökande profiler som inte alls är intresserade av att gräva djupare i detaljerna i Palmemordet, utan bara själv vill lyfta fram sina egna tankar och tidigare erfarenheter som bara förstör innehållet som guldkornen lyfter fram. Samtidigt som det ska buntas ihop med all annan helt irrelevant information som bara ska få en Palmemordsanknytning genom att man sätter ett frågetecken på slutet för att få flera tittare. Sorgligt att händelserna runt och omkring Palmemordet ska utnyttjas så parasiterande och smutsigt. Varför får Hedberg, Dammegård och alla sådant utrymme för sina fruktansvärda påhopp på de redan misshandlade vittnena? Hedbergs uppfattning om Jeppsson är minst lika fruktansvärd som alla anklagelser om Olof, HIV, teatermord och annan dynga som förpestar Palmemordsfären. Så varför är det ingen som synar alla dessa tydliga och uppenbara mönster? Varför kritiserar ingen längre uppgifterna och tillvägagångssättet? Men varför är det ingen som försvarar de redan utsatta oskyldiga vittnena som dras i smutsen i många olika sammanhang och av olika anledningar? Kommentera gärna och förklara. Jag vill gärna förstå, nu när vi i uppföljningsdelarna är på väg mot avrundningen.